Ja, men hur läget som har med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny GTA vidare på kanalen. Jag vet, det var sjukt länge sedan jag spelade GTA, men i alla fall, idag kör vi lite GTA och det ska faktiskt bli riktigt kul, för jag har inte spelat GTA på länge. Jag har inte gamat på länge och ja, jag känner att vi rekordar en GTA-video. För jag vet att många av er vill se GTA och ja, vi spelar GTA helt enkelt, så vi kör. Okej, vilken bil tycker ni vi ska ta då? Jag har sålt några bilar och jag har köpt typ den här. Typ en fake Rolls Royce eller vad det fan ska vara, jag vet inte fan. Jag hade en T20 och andra grejer, men jag sålde den. Oj, vad fan. För att få den här. För att få den här godingen helt enkelt. Han har någon så här X på sig. Ni ser där borta. Betyder det att jag inte kan skjuta han eller? Jag tror det är det. Ja, han är det. Alltså fy fan vad tråkigt. Det är en king, ska vi döda han? Vart är han? Är han långt därifrån? Ja, han är där borta. Laj, åka dit. Vill du åka med eller? Kom in. Jag skojar på aldrig livet. Ni kan jättegärna lämna like på den här videon. Om vi skulle kunna nå typ 100 likes, 120, 130 likes på den här videon, så kommer jag göra en ny GTA-video. Det vore verkligen riktigt awesome om vi kunde nå 130 likes, så smash hela kappen så kör vi helt enkelt. Alltså ska vi helt ärlig så, ja, vet inte vad vi ska göra liksom. Jag bara startar spelet och bara, jag ska rekorda en video, så är det bara. Men vad jag ska göra, det har jag ingen aning om alltså. Men jag känner att vi startar lite krig med folk och ja, hoppas på att vi vinner det. Jag vill jättegärna spela så här moddat och grejer. Vad finns, alltså nu ja, det finns så här Hulken mod och nu vet sån här Spider-Man och grejer, vet fan. Ja, men typ så här polismod och sånt där. Jag har typ testat ett mod och det var polismodet. Jag enjoyed det, men det var så jävla svårt. Alltså jag tycker det är skitsvårt, jag vet fan. Och här är folk i alla fall. Och jag vill ha så här bomb som man slänger. Ja, det är ganska självklart att man slänger en bomb kanske, men alltså ni vet en sån här som fastnar på bilen. Och här ska jag köpa det. Hello! Så jag tar den där bomben och där. Jag har rätt mycket cash för att jag är väldigt cool. Kan han bara komma ut därifrån? För jag vill se han komma ut, sätta sig på den där. Det är någon knapp jag trycker på. Kolla om jag går ut och trycker på det, då kommer den springa så. Hallå! Och nu är det nu! Vad fan var de på med? Den dumma är det. Va? Vad gör han? Oh, wow! Ja du, din jävla kar, alltså den är död. Vad fan är bomben? Jag satt ju en bombjävel här, eller? Ska vi köpa en ny? Va? Det är stängt, alltså jag är ett skämt eller? Så, åh nej! Kolla nu! Kolla! Oh, shit, vad nice. Och så bara sticker vi. Kolla nu. Kolla timingen. Oh my god, vilken timing. Oh, den där är bra. Va? Kolla nu, gott folk. Kolla nu. Woohoo! Nu ska vi starta krig med folk, som jag sa. Hello. Nej, men vad fan det driver. Nej! Inte min kar. Okej, men den där leven, den är också. Kan man ens vara den där leven? Nej, vad är det för cool grej? What the fuck, jag har aldrig sett det här. Nej. Åh, skämtar du, jag kan inte åka den. Vad i helvete, vad har hänt med spelet? Varför dör inte den här grabben? Nej, va? Han är en jävla biljardboll, eller vad fan? Okej, det där måste vara HX. Alltså. Det regnar ju hela jävla tiden. Kan det bli något bra väder i alla fall? Hallå? Jag tänkte spela in en video. Men då ska det bli dåligt väder, men din video ska bli så dålig som möjligt. Och nu lämnar alla lobbyn. Alltså, vad fan är det för att jag kom in i dig? Varenda jävla kotte lämnar ju, vad fan. Jag är ju helt alone i den servern. Alltså, för er som inte vet, jag är så jävla dålig på det här spelet. Jag är helt nubb. Helt nubb, typ haft det sen jag kom ut. Men alltså, jag har liksom riktigt lagt ner mycket tid på det här spelet. Så jag vet inte så jävla mycket. När en bil kommer, då ska den också sprängas. Ohoho, fy fan vad coolt. Och jag har fan tänkt på en grej. Att kasta en sån här, en sån här mine eller vad det är, på en person. Går det? Eller han lär väl dö på en gång, eller? Vad gjorde han precis? Okej, nu. You're screwed. Nej. Då. Nej. Nu vill jag... Okej, det nu går allt helt åt skogen. Oj, nu gör vi så här bara. Sådär, oj, förlåt. Det var inte jag. Oj, vad lätt. Aj! Alltså, det här var meningen. Kolla, vilken snygg glide jag gjorde. Åh, det var också meningen. Alltså, ni förstår inte hur planerat allt det är, alltså. Kolla där med. Alltså, kolla, han bara gled iväg. Nu börjar han köra runt allt uppe. Nej, jag tjänar mycket tid på det. Oj.
Där kan vi snacka om att glida emellan alltså. Stor jävla tumme upp till mig alltså. Du dör, sådär ja. Kolla nu, alltså kolla, det här är så vackert. Nej, den där stora. Så, jag vill bara få ner den, nu är jag klar. Men ja, gott folk, något sånt där då. Det var lite för allt för den här videon. Ja, lite allt för den här videon. Det var allt för den här videon, hoppas du tyckte den var rolig i alla fall, lite kul. Glöm inte att visa dig genom att gilla videon. Klicka på like. Och ni kan gärna prenumerera på kanalen nya. Och kommentera gärna någonting liksom jag kan göra tills nästa episod. Eller om ni ens vill se eget jobb på kanalen, det vet inte jag. Stund samma. Det här var allt för mig. Jag kan inte så mycket på GTA vad man ska göra. Därför det inte blir så mycket. Ska jag köra race, mod, grej eller vad fan ska jag göra? Jag har ingen aning. Vad fan? Skriv där nere. Vad fan? Skriv. I alla fall, ni var först till idag och kväll. Syns vi nästa video. Peace. Jag ska stänga av min styrlampa. Jag hade styrlampa för att säga när jag räcker här. Kolla. Kom nu. Kolla. Tänk om man hade suttit så här. Och spelat in. Bara hej. Hej, Samuel. Jag tänkte spela lite GTA. Eller så här. Hej allesammans. Krysset. Och sen så går vi in igen. Och så klickar vi på yes. Jag skiter ifall jag tappar allt jag har spelat och sånt. Det där struntar jag i. Nu släcker vi styrlampa för vi har spelat in klart. Ha det bra. Hej då.